Ett bunkerslag är egentligen ganska enkelt. Man träffar ju inte bollen, man träffar ju sanden först. Och svingen är som en avkortad vanlig sving. I tillslaget ska du träffa sanden 3-5 cm innan bollen. Och för att klara av att göra det så måste du vara väldigt centrerad i svingen. Du kan inte flytta huvudet fram och tillbaka. Och för att träna in det här så kan du dra ett streck 3-5 cm innan bollen. Ett förlängt streck. Och så slår du ditt bunkerslag. Då kan du checka vad klubban slår ner i sanden.